Här är Andersson och Companys talkshow! Tackar. Ja, hej och välkomna till dagens talkshow med mig, ingen mindre än Fanny Andersson. Idag har vi som gäst Maria Montazami och Klubbsan Wow. Vi ska börja med att se vem som kommer in först. Jo, först ut är ingen mindre än en elegant dam i många resereklamer. Här har vi den fantastiska kvinnan Maria Montazami! Hej Maria, hur känns det att vara här? Fantastiskt! Det var ju kul att höra. Ja, du är ju som sagt med i väldigt många resereklamer. Ja. Men varför valde du just Wings som att göra reklam för? Det låter inte rätt. Jag tror vi tar en liten paus. Jag måste det här.